Hejsan allihopa och välkommen till vår första tutorial. Mitt namn är Mattias och jag är medgrundare till Luleå Media. I den här videon tänkte jag visa dig hur man gör en liknande Jill Greenberg-effekt i Photoshop. Då kör vi! Det första man ska göra är att radera bakgrunden från själva motivet. Det kan man göra på flera olika sätt, till exempel med en lagermask. Själv använder jag mig av ett plugin som heter Topaz Remask 3. Innan vi fortsätter med bilden vill vi gå över i ett läge som heter Lab Color. För att göra det går vi upp till Image, Mode, Lab Color. Nu får jag upp en ruta om jag vill slå samman lagren, och det vill jag, så jag trycker Merge. Nu går vi till Channels och väljer Lightness-kanalen. Själva grundprincipen till den här effekten är att arbeta med skuggor och högdagrar. Det gör vi med två stycken verktyg. Det ena är Burn Tool och det andra är Dodge Tool. Vi börjar med Burn. Se till att du har Range på Shadows och en Exposure runt 15%. Sen är det bara att gå över alla mörka delar i bilden. När du känner att du är nöjd med resultatet så går du över till Dodge Tool. Gör samma sak, men du ser till att Range är på Highlights och en Exposure runt 15% därmed. Jag kommer klippa bort den här processen så att ni slipper se allting. Sådär då var jag klar. Som ni ser så har jag inte varit så jättenoga. Men ni förstår nog ändå.
Så då går vi över till färgkanalen istället. Så här. Det vi vill göra nu är att göra en annan bakgrund till bilden. Så vi gör ett nytt lager. Drar upp det här ovanför det nya lagret. Väljer vi Gradient Tool. Dubbelklickar här. Väljer från vit till en gråblå. Någonting sånt där. Trycker okej. Se till att du har radial gradient markerad. Gå till ungefär mitten av bilden. Håll nere skift och dra ut mot kanten. Oj, nu såg jag att jag var på fel lager, så vi gör om det. Sådär, ja. Försök igen. Sådär. Nu börjar det likna någonting. Men jag tycker att det är lite för mycket mättnad på själva människan i sig, så att jag ska göra ett nytt lager för, ursäkta mig, ett nytt justeringslager med U-saturation. Så drar jag ner mättnaden lite grann. Sådär då. Det där var allting. Sen kan man naturligtvis göra en vignettering också. Kan snabbt visa hur man gör den. Gör ett nytt lager, trycker Ctrl A. Alt Backspace så att vi fyller lagret med svart färg. Väljer suddgummit, en stor pensel, någonting sånt här kanske. Och så trycker vi ett x antal gånger. Kan tänka sig att kanterna är lite skarpa, så jag tror jag ska blurra till dem lite. Gör med Gaussian blur. Så. Och så trycker jag några gånger till. Sådär då. Nu har vi vår effekt som vi ville ha. Tack för att du kollade.